här och välkomna till en ny video. Jag tänkte bara säga, kolla in min Facebook-sida, Twins Penguin Gaming på Facebook, så ja, det var allt jag ville säga i den här videon. Jag har en Facebook-sida där jag laddar upp lite grejer, vad som kommer hända och så här. Den har funnits snart i ett halvår. Den har funnits i säkert 3 månader, men jag har aldrig gjort en video på att informera er om detta, så ja, men ni kan väl kolla in den om ni vill, så ja, det var det jag ville säga i den här videon, så ses vi nästa. Hej då! Konnichiwa.